Cloud connected. Ja. Jaha. Mm. Men kör då! Är det en taxi? Ja. Ska du ner din jacka? Eller? Det ska inte bli så varmt för. Du tar den helt. Gud, det var ju kaos här typ. Ja. Finns det någon ordning här? Jag vet inte. Jag ska säkert vara i fall fixat ordning här. Mm. Men det bryr sig inte den här, om i den här bilen bredvid. Jag ser Den svarta eller vita? den svarta. Hon kvinnan? Ja. Och så kommer det folk också. Mm. Köra. Alltså, kom igen, vi säger upp. Vad sa hon? Manual route. Är du stopp här? För nu... Jag har precis släppt ut! Ja, jag kom därifrån! Ja, men hur ska du kan inte backa ut och blockera jäveln! Men det är ju barn här. Hur kan de bete sig sådär? Vilken jävla fan! Kan det vara ut den där möjligen, jag vet inte. Men absolut inte, men